V75 lördag, Jägersro, 26.10. 50 miljoner i jackpot. Som vanligt heter jag Niklas Lindstedt och det här görs i samarbete med travstugan.se och direkten Ryd Linköping. Om vi ska gå på, om jag ska säga någonting så här övergripande om omgången, så tycker jag väl kanske att jag har hittat ganska mycket roliga chansspikar, en trolig spik, men det är som vanligt att det gäller att få ihop helheten. Så jag tänkte göra lite övergripande, att jag har väl i princip ett spikförslag nästan i varje lopp och sen så får man själv välja vilken utav idéerna man går på då. Så tänkte jag lite grann. Som vanligt på Jägersro, kort upplopp, hästarna i främre träffen gynnas. Om vi går på V75-1 så tycker jag väl att nummer 7 Kennedy har en väldigt bra chans. Han möter väl i princip samma hästar som han gjorde förra gången, och är han lika bra så tror jag att han vinner det här en gång till. Däremot så 50% den här gången är nästan dubbelt så mycket som senast, och jag tycker väl att spelvärdet är sådär. Så jag väljer att gardera med bland annat 10 Vincent As, 11 Star Leonardo som var struken senast. Global Strategy kan vara intressant till väldigt låg procent. Nummer 5 Global Warrior som du var väldigt stallskrik på senast, som då inte riktigt fick till det. Antigius Diamant är också sån här spännande skräll från springspår på start. Och nummer 2 Stålbergs King tycker jag är en sån här häst som hänger på i hårda gäng i princip hela tiden. Har svårt att sätta huvudet först, men om Stefan Persson lyckas lura hästen så tror jag, i mål först, så tror jag att den kan bli farlig faktiskt. V75-2. Här så tror jag att Dominic Vibb har en ganska bra chans. Men det här är ett garderingslopp för mig. Det finns ganska mycket roligt bakom. Bland annat nummer 11 Captain Kid tycker jag är väldigt bortglömd den här gången. Gjort väldigt många starter, varit upphåsad och vinnar, eller favorit på vinnarspelet i princip varje gång, och nu så är han helt bortglömd. Som sagt tycker jag man ska ta väldigt många här. Nummer 1 Global Utopia, absolut. Nummer 2 Martin Thoma tycker jag är väldigt, väldigt intressant. Den får man absolut inte glömma. Nummer 3 Gigant Cougar, eventuellt. Nummer 8 Livi Namnam tycker jag är väldigt intressant. Också väldigt bortglömd här. 1% just nu, det är alldeles, alldeles för lite. Sen tycker jag det kan vara intressant med nummer 10 Fireman Am också, samt nummer 9 Bankrobber, men den är ganska hårt betrodd. Men som sagt, här tycker jag att man kan ta ganska många streck. V75-3, här kommer omgångens bästa spik enligt mig, och spelvärdet är väl ganska tråkigt. 80% just nu på nummer 2 Gigant Shadow, men jag ser samtidigt inte hur han ska kunna förlora det här. Senast så var han ute på Skellefteå, spår 11 på 1600 meter, rundade fältet, satt i dödens och avgjorde hur enkelt som helst. Och Jeppsson upp igen. Det som han har ju 6 av 6 segrar hittills i Sverige. Och det som jag blir ganska imponerad av, det är att man fortfarande inte har dragit någon växel egentligen här, utan det är fortfarande skor, vanlig vagn, allt det här. Så att det är liksom inga ändringar, utan man tror väldigt mycket på sin häst. Och spår 2 i det här loppet gör ju att jag har svårt att se att någon skulle vilja ta emot den här från när den kommer och ställer frågan. Så jag tror helt enkelt efter en stund att det blir spets och slut. Och det är som sagt inte jätteroligt, men jag tror att man kan spara sina streck här och försöka fälla lite andra favoriter. Så omgångens bästa spik utan problem. V75-4, här tycker jag är väldigt intressant start på nummer 1 Southwind Queen, som vunnit 22 av 29 starter, startat ganska mycket utomlands tidigare och har därför pengamässigt så står den ju väldigt tufft inne, men den har gått ganska många starter som ni hör, och jag tror att den här kan bli väldigt intressant, eventuellt barfota fram.
Jag tror man skulle kunna, eller tror, är man lite sugen att spika sig ur det här, för det här loppet kan bli ganska dyrt annars, så tycker jag att det kan vara en rolig idé. Ska man, och Rebecca Dahlén läste jag intervju med häromdagen. Hon säger att hon har suttit upp bakom många härliga hästar, bland annat Visa As, som jag tror ni vet ganska mycket om. Med Gocciadoros superdam, men hon håller faktiskt den här hästen högre än Visa As, och det säger inte lite. Andra sträcket för mig, nummer två, Kiman. Väldigt intressant. Jag gillar Viktor Rosleff också. Väldigt bra kusk. Bakom där tycker jag att det är ganska så öppet egentligen. Nummer tre, Grace River, kan man ta med. Nummer 9, Call Me Brodda. Nummer 11, Princess SV. Nummer 4, Domestic Ås. 8, Belugga Väst. Man kan ta ganska många här om man tror på smäll. Eller så gör man som jag troligtvis kommer göra, låsa på nummer 1 och 2. Alternativt ta med nummer 3 som jag tycker är bra också. Men jag förstår om man tar i princip alla här, men jag väljer nog att gå kort och ta framförallt 1, 2, 3. V75-5, sprinterlopp. Här så har jag en första häst i nummer 7, Camanche Moon, med Joakim Lövgren. Den här har jag blivit väldigt imponerad av. Gjort det väldigt bra. 49 starter, 14 segrar. Det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Starka papper. Jag tror att Jocke sänder här ganska tidigt för att hänga på Excellent Chili Triple som sitter i ledningen. Det är en av Sveriges startsnabbaste hästar bakom MT Insider. Och därefter så tror jag att Excellent Chili Triple släpper, och då sitter nog Camanche Moon i ledning, och därifrån ska han slås. Så det skulle kunna vara ett kul spikförslag. Inte så hårt spelad och inte favorit i nuläget. Ska man gardera så tycker jag nummer 1, Rushmore Face, är svår att räkna på. Han blir ju instängd, men kommer han ut så vet vi vad han kan en bra dag. Nummer 2, Soco Lane, gör det bra i skymundan i princip varje gång. Nummer 3, Diago Trott, trycket tycker jag är intressant. Har gjort det väldigt bra och härdat sig tuffa gäng på V75 gånger flera. Nummer 9, Nicky Flax, och nummer 10, Pastor Power. Ja, självklart, hade de haft framspår så hade de nog varit favoriter och ganska bra chans. Men från bakspår på 1600 så krävs en hel del flyt för att komma fram. Så på mina mindre system kommer jag plocka bort dem i alla fall. Avdelning 6, CL Millers Memorial 2019. En halv miljon, eller 400 000 i första pris. Och här kommer då Ringo Starr Treb ut, Elitloppssegraren. Men det intressanta är att han har fått spår 8, och jag tror inte att han kan gasa sig framåt här och få ta över ledningen frivilligt. Så för mig är det en favorit i fara. Jag vill varna väldigt mycket här för nummer 1, Usain Henna, som har varit ute i Frankrike, hävdats där, gjort det bra. Lite ojämn i prestationerna, men lång distans är en fördel för den här hästen, och får den ledigt på sista bortre lång så tycker jag att den absolut ska räknas, för den har en väldigt bra speed till slut. Var bland annat ganska bra i ett klientguldförsök på Färjestad nyligen. Nummer 4, Speedy Face, pratar Stallkollegini väldigt mycket om, men jag tycker väl att den har blivit lite överspelad här sett till vad den möter för någonting. Nummer 6, McDragon, eller Racing Mange, tycker jag är väldigt, väldigt tidig här. Det kan bli ganska snabb ledning och därefter så ska han slås. De på bakspår, Ryers Face, tror jag faktiskt inte så mycket på. Jag börjar tröttna lite på den. Uppsnackad nästan varje gång, men blandar och ger alldeles för mycket. Och 10 och 11, Angel of Attack och Pastore Bob är ju bortlottade. Båda är ju väldigt startsnabba, men jag har svårt att se att de ska räcka till över lång distans. Så vill man ha ett par hästar här så tycker jag man kan ta nummer 1, 4, 6,
8. Jag tycker väl att det är ganska helgarderat där. Ska man ha ytterligare någon så är det väl McDragan, men jag tycker han är, än så länge är lite kort i rocken mot de här. Avdelning 7 tycker jag att man kanske kan chanspika igen ytterligare, och då blir det nummer 4 AD Hawk. Den här har gjort det riktigt, riktigt bra. Han och Yngves har fått väldigt bra kemi, och jag tror lite samma här, att det är tidig ledning och därefter så ska han slås utvändigt, och jag tror inte det är någon här som klarar av att göra det faktiskt. Jag vet inte riktigt vem som jag ska ta som högsta eller som första utmanare egentligen. Men ska man, tror man inte på mitt spikförslag, så tycker jag att man kan ta med nummer 1 Magic Cash, nummer 5 Hövdings Unbeatable, nummer 6 Mr. Shorty, nummer 9 Everton, nummer 10 Kobis Olefant kanske. Men jag tycker att överlag så är jag lite anti bakspår på Jägersro, och jag kommer nog avrunda med spik här. Som vanligt så finns mina andelar till försäljning på Direkten Ryds tillsammansida. Jag har andelar mellan 50 och 400 kronor andelen. Och så kommer en ny analys senare ikväll om British Crown på Solvalla. Tack så mycket så länge. Hej hej.